Här flyr kungen från Norrbottenskuriren. Ja. Ja. Vi fick ingen sån där bil. Fick du någon kommentar, Simon? Från? Kungen. Jo. Han tyckte att de var jätteduktiga. Och så tyckte han att de... han var ju inte förvånad. Och sen så... Ja. Vad sa han med? Du hörde väl också vad han sa? Inte mixade så. Då. Han räknade med medalj imorgon. Ja, okej. Okay. Och så Charlotte Kalla sa att det var första kramen någonsin hon fick av honom. Av kungen. Vi sa det, hur många har du fått nu? Och så, nej, jag tror inte jag har fått någon tidigare. Så att, det var lite chockerande. Snålt, eller? Snålt, nej. Jag gav ju en nu. Jag kanske inte har vågat förut. Och sen sa han det också, för att igår så pratade ju... Vill ju Nordtugg blev ju inbjuden på slottet, sa han till Victoria. Och kungen idag tyckte ju att, ja, det vore ju trevligt. Satt om vad du hittar på. Nej, det är sant. Jag har det inspelat. Ja. Det är bra att du svär i tv. Nu ska vi springa vidare. Det är så Linda jobbar. Ja. Man ser vem som har rutin. Framme.